Ja, hejsan svejsan och välkomna till Säfsen. Nu är vi här igen på våran årliga Säfsen-tur kring Kristi flygare helgen då. Jag är här tillsammans med Keijo Kangas, en finsk sprattelgubbe full av energi och öl ibland. Sen har vi Sotabänkt naturligtvis då. En moppegalning som inte kan få nog i avgasröret, hör jag på att säga. När han mår dåligt så mekar han med mopeder och han behöver alltid en veckas, ska kalla det för healing här vid flugfiskevatten så att han överlever. Sen har vi Findus. En gammal läxing med förminskad hjärna. För detta sotare han också. Men en hejare på att fiska med flymf. Och så har vi Osman. Vad säger man? Ja, hade han varit sverigedemokrat så hade han fått en gratis biljett hem till Turkiet. Men nu är han ju inte det, utan han är tillsammans med oss goda vänner och vi är jävligt tacksamma över att ha honom här. Ja, har jag glömt någon nu? Jo, sen har vi ju naturligtvis Dennis, en nybliven pappa, en ung valp som egentligen är smygkär i en helikopterförare i Kiruna. Det är ungefär de som är med oss. Så här går jag och stapplar på hala bräder. Ja, med oss har vi också Thomas Holmström, en lång skånke som har känt i många här. Alltså. En ypperlig flugfiskare och en man med stort hjärta. Fan, nu vart det ju nästan bara positiva saker om honom. Jag återkommer när jag kommer på någonting bättre. Bengt har dragit på en fisk. Det var den minsta jäveln hittills, men den ska upp den jäveln, sa han. Det är en brutal sotare. Men han är brutalt trevlig också. Sådär ja. Här står de, fiskebröderna Osman och Sotabänkt. Jaha, då fick jag min första regnbåge, äntligen. Jag har missat tre stycken innan då. Den här så tog jag det lite lugnare med mothugge och då satt den. Den var ingen stor men skitsamma, isen är bruten. Jag fick han på en liten harörenymf. Krokstorlek 16 eller 14. Ja, underbart. Nu är det bara att fortsätta. Vilken elegans. Håll med om att det ser mysigt ut. Här sitter mina polare på rad. Vi skrattar, slänger ut våra flugor. Vinden tar keporna och mössorna för en del. Och för en del tar fisken flugorna. Jag fick en liten öring alldeles nyss. Jag matte mer än 2 hektar sedan jag fick gå tillbaka. Ja, det är ju det va. En örret, vilken fin en. Lite färger på den och så. Det var ju skojsigt. Åh, ja, den var ju rätt fin du. Eller hur? Den sparar du väl va? Ja, det tycker jag. Ja, absolut. Ja, det blir en fisk lite då och då.
Jajamän. Och så kör du en monsen, avlivning, med knogarna. Den är jävligt fin. Ja, visst är de vackra? Ja. Hur fan? Kolla. Ja, ja. Toppen. Ja, roligt.